Polisens arbete ut inför höjd beredskap. Välkommen rikspolischef Petra Lund. Ers majestät, ers kungliga högheter, statsrådet, mina damer och herrar. Det här är ju första gången som jag medverkar på Folk och Försvar som rikspolischef. Jag har tidigare varit här som riksåklagare. Och jag vill passa på att säga att jag naturligtvis är både glad och hedrad över att ha fått förtroendet att leda svensk polis framåt. Och för att få bidra till att göra Sverige till ett säkrare och tryggare land. Som justitieministern också var inne på igår så har vi i dagsläget i huvudsak tre parallella hot mot rikets inre säkerhet. Det är ju terrorismen och den våldsbejakande extremismen. Det är olika statliga aktörer som agerar fientligt mot Sverige. Och sen har vi den grova organiserade brottsligheten där skjutningar och sprängningar fortfarande både oroar och skrämmer våra invånare i Sverige. Mot bakgrund av omvärldsläget så har vi nu stort fokus på att stärka den svenska krishanteringens och totalförsvarsförmågan. Och i det här arbetet har polisen en viktig roll. Vårt uppdrag det är ju att vi ska upprätthålla allmän ordning och säkerhet och vi ska bekämpa brott. Och det ska vi göra vid alla typer av samhällsstörningar och ytterst i krig. Och för att klara det här så måste vi naturligtvis förbereda oss. Och det har polisen arbetat intensivt med, ska jag säga, de senaste åren. Att öka vår förmåga inom totalförsvarsområdet är utmanande när vi har det operativa läge som vi har idag i Sverige. Jag tänker på samhällsutvecklingen. Så att läget är ansträngt. Men internt så arbetar vi då löpande med att öka kunskap och förmåga hos våra medarbetare om myndighetens beredskapsplanering och vad man kan göra själv för någonting för att förbereda sig. Vi arbetar också med att öka kunskapen och medvetenheten kring saker som medarbetarskydd, infiltration och otillbörlig påverkan. Genom bland annat obligatoriska utbildningar, en stärkt rekryteringsprocess och en skärpt säkerhetsprövning. Och en annan sak vi gör det är att vi övar kontinuerligt. Så det pågår alltså ett omfattande beredskapsarbete internt inom polisen. Men för att öka Sveriges samlade beredskapsförmåga så måste vi naturligtvis förbereda oss tillsammans med andra aktörer. Och som många av er känner till så är Polismyndigheten ansvarig för beredskapssektorn, ordning och säkerhet. Det innebär att vi leder arbetet med att samordna den verksamhet som vi gemensamt med Kustbevakningen, Tullen, Säkerhetspolisen, Åklagarmyndigheten, Domstolsverket, Kriminalvården och nu senast också Migrationsverket bedriver för att stärka vår samlade förmåga. Och det är framförallt på tre områden. För det första så måste vi ha en robust rättskedja. Och med rättskedja så menar jag hela utredningsverksamheten egentligen från ett ingripande och sen via domstol och dom och kriminalvård slutligen om vederbörande blir dömd. För det andra så måste vi också kunna fullgöra de bevakningsuppgifter som föranleds av det säkerhetspolitiska läget och det är ju främst när det gäller samhällsviktig verksamhet som vi då ska skydda. Och för det tredje så måste vi kunna övervaka gränserna i krig. När Försvarsmakten har att värna Sveriges yttre säkerhet så ska alltså myndigheterna i vår sektor värna rikets inre säkerhet. Målen och åtgärderna tar fasta egentligen på hela hotskalan och syftar till att stärka sektorns förmåga oavsett om det handlar om fredstida situationer, höjd beredskap eller ytterst krig.
Det här blir särskilt viktigt när skillnaderna mellan inre och yttre hot suddas ut allt mer. Jag vill verkligen betona vikten av polismyndighetens och beredskapssektorns roll inför och under höjd beredskap. Vi utgör centrala aktörer i att hantera det hybrida hot, antagonistisk verksamhet i situationer som ligger i gränslandet mellan fred och krig, vilket bidrar till att vi har ett trovärdigt totalförsvar. Och utöver detta ska jag säga så har polisen också en allt mer nära samverkan med Försvarsmakten, både nationellt och regionalt. Händelser som kan uppstå i fredstid i den så kallade gråzonen är i huvudsak ett ansvar för civila myndigheter. Och här har polisen med sitt ansvar för ordning och säkerhet en huvudroll. Jag ska säga att rent juridiskt så finns det ingen gråzon, utan det råder fred till dess att regeringen bedömer att landet är utsatt för ett väpnat angrepp och befinner sig i krig. Om en händelse av antagonistisk art inträffar på svenskt territorium, ja, då behandlas den som misstänkt brottslighet tills dess att annat framgår. Och då är det viktigt att vi kan inhämta så mycket information som möjligt kring den här händelsen i syfte att utreda vem den här hotaktören är, om inte detta redan är känt. Och då har jag ett konkret exempel på det här, och det är utredningen gällande detonationerna vid gasledningen Nord Stream som inträffade förra hösten. Där bedrivs utredningen av Åklagarmyndigheten och Säkerhetspolisen. Men initialt så var det faktiskt så att då bedrevs utredningen i nära samverkan också med polisen, med kustbevakningen och med Försvarsmakten. Jag ska säga att den här utredningen pågår fortfarande. Även om det är de civila myndigheterna som har ansvaret för den här gråzonsproblematiken, så är ju naturligtvis samverkan med Försvarsmakten helt centralt, eftersom det är de som kan göra så att vi får en fullständig lägesbild. Vid höjd beredskap så ska polismyndigheten, liksom övriga beredskapsmyndigheter, i första hand inrikta sin verksamhet på uppgifter som har betydelse just för totalförsvaret. Polismyndigheten kommer då att fortsätta utreda brott på vanligt sätt, men det kommer också tillkomma nya brott. Det kan till exempel vara brott mot ransonerings- eller förfogandelagstiftningen. Sen har polismyndigheten också andra viktiga uppgifter, bland annat inom ramen för värdlandsstöd. Det innebär att polisen då ansvarar för säkerheten och ska bistå med att dirigera trafik när förband befinner sig inom Sveriges gränser. Utökningen av uppdrag och arbetsuppgifter tillsammans med de här påfrestningarna som polismyndigheten kan komma att utsättas för, det kommer att kräva hårda prioriteringar och av en helt annan typ och omfattning än i fred. Regeringen har nyligen beslutat att tillsätta en utredning om att stärka polisens beredskap, och det här välkomnar vi verkligen. Utredningen rör stora och viktiga områden, till exempel att se över polisens möjligheter att begära stöd av Försvarsmakten, och att utreda om en polisiär förstärkningsresurs bör inrättas. Avslutningsvis så tänkte jag säga något om Sveriges anslutning till NATO. För sedan det blev klart att Sverige skulle ansöka om medlemskap i alliansen, så har vi förberett oss på ett inträde. Vi har fått information från våra nordiska grannländer om hur ett NATO-medlemskap påverkar polisen och vad som kan förväntas av vår myndighet. Sen har det bildats en arbetsgrupp inom det nordiska polisoperativa samarbetet. Och uppgiften för den här arbetsgruppen, det är bland annat att utgöra ett forum där Sverige och Finland under ett anslutningsskede kan få råd och kunskap om hur NATO-medlemskapet faktiskt påverkar polisen. Vi förbereder oss också för att kunna implementera de åtgärder som tillhör alliansens krishanteringssystem.
För det behöver Polismyndigheten delta i planering och i förberedelser för de åtgärder som träffar polisen och sektorn för ordning och säkerhet. Ja, som vi har diskuterat här de här dagarna, det är en orolig tid som vi befinner oss i. Och det är mycket som händer i vår omvärld som påverkar vårt säkerhetspolitiska arbete här i Sverige på olika sätt. Polismyndigheten är väl rustad inför kommande händelser, både kända och okända. Men det finns också mycket kvar att göra för att stärka den gemensamma motståndskraften. Och då är det viktigt att vi fortsätter att göra detta tillsammans. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag vet att du är på språng och måste lämna. Men en kort fråga. Du beskrev att öka polisens förmåga nu inom totalförsvaret är utmanande. Kan du ge några exempel mer än en... Det kan jag absolut göra. Alla vet väl vilket läge vi är i när det gäller den organiserade brottsligheten. Och polisen har ju verkligen koncentrerat sina resurser till både att förhindra och förebygga men också utreda de här våldsdåden som sprängningar och skjutningar för med sig. Sen är det ju så, vi har ju hört om terrorism och våldsbejakande extremism. När vi har en så hög hotnivå i samhället som vi har så kräver det naturligtvis också stora resurser av polisen. Och sen har polisen naturligtvis en robusthet i det att vi jobbar 24/7, 365 dagar om året och alltid ska vara beredda på att rycka ut. Så det är klart att på det sättet är det utmanande. Utmanande, men känner du trygg att ni ändå klarar på det? Ja, det gör jag. Därför att vi har jobbat mycket på det och jag känner verkligen att vi har tagit en ledartröja i den här beredskapssektorn. Polisen klarar uppgiften, det känns tryggt. Tack så mycket Peter Tack Lund. Tack så mycket. För att du kom hit. Bra.